Tjena! Är ni ute och cyklar?
Thank you.
Thank you.
Vi
för jävla uppförsbacke igen. Okay.
Nej! Tjänas. Jag bara hänga på. Thank you.
Thank you.
Saltkörka, saltkörka. Oj, vad fan. Oj. Nu kör vi. Ja, smaka banan igår. Gott. Nej! Fan! Det vart ingen banan för mig. Backe kvar, det finns det flera. Man håller på att ta slut, ja. Jaha. Thank you.
en mil kvar. Ja. Jag tror att det ska vara en till backe. Ja, det är helt ordentligt. Om jag minns rätt på höjdkurvorna så ska det vara så. Men jag hoppar gärna över den. Vad jävla tung, va? Tung den här grus. Helvetes back. Ah, fy fan.